Ska vi se. Behavior. Aggressive as fuck. Engagement tar jag. Guard area, attack all enemies. Chase distance, attack nothing. Guard area, attack all enemies då. Ska vi se, det kommer upp en här. De är 1, 2, 3, 4, 5. Och en NPC. Här ska vi se. Gjorde ingenting. Vad är det för NPC då? Det var en knowledge keeper som det var. I så fall vill vi ha den. Om det är en named knowledge keeper, det vill säga. Det är bara jävla named archer. För en hel del pelt, så det är bra. Över 3000 nu med den här jävla Star Metal Skinning Knife jag hittar. Har vi en sån här Lotus-grej i hemma som man kan resetta feetsen? Jag har låst upp den. Du var väl, gör du vill bara resetta feeds eller? Attributes. Ja, jo, Yellow Lotus borde vi ha. Du kan gå in och göra den nu om du vill. Du får följa med mig här. Följ skölden. Var det den där som det gäller? Jag vet inte, du vill resetta attributes eller? Jo. Då kan jag inte göra den. Vi behöver ha Glowing Goop för den. Det finns ju inte så långt härifrån dock, men... jag vet inte exakt var. Är det inte här nere, va? Nej. Det finns en grotta inte så långt härifrån i alla fall. Jag kan gå och hämta den sen efter det här. Jag har ju den här jävla cykeln, obsidian-cykeln. Jo. Eller så gör jag det nu och så dödar du skit där. Jo. Då gör jag det nu. Kommer den NPC human igen? Jo, jag tror de kan försvara, men det är bra att veta hur försvaret är. Vad var det du ville ha för något? Här är en performer 1, så nej. Nej. Du var namade bara. Jo. Det finns ju en ny som heter Knowledge Keeper. Men också namad sån är okej. Okay. Vad är de bra på? Som jag förstår det så halverar de typ crafting-kostnaden. Ja. Jag vet att om jag sett, jag bara använt den i Carpentern. Då halverar den kostnaden där och gjorde det lite snabbare, tror jag.
I don't want to hurt you, but I will. Yep. Det är nu jag framme vid grottan jag pratar om. Nu kommer det några hyena bossar. Hur många av deras skallar har den? Tre stycken nu. Det är fint, jag kommer hem nu här. Jag är här. Det slår mig dock nu att de är två dödskallar, men de är skit. Jo. Två shotar dem. Det är vackert. Patetisk boss. Oj. Oj. Är kvar den här? Nej, jag gick upp igen för att se om det var något. Jag har en varul på mig. Jag är nästan död. Ja, det är de som har två shotar. Det var femte sånt som kom nu. Det ligger en till här. Jag ser den där hade lite mat på sig, den det tar jag. Hade du en sån potion? Jo, jag har såna grejer nu. Vi går in och gör den. Nu ser jag, lägger vi den där. Och så var det attributes. Jo. Nu craftar jag den här i. Ja, oh, där är den.
all min... En kambjuren ser ju borta, de 30. Ja, just det. Får se när jag får tillbaka den. Jo. De här 5000 stenen väger för mycket. Jag bara lägger in i... Blacksmith-bordet annars. Bara kommer på ett led. Levlar jag. Jag ska ta livet av mig och se om min vikt kommer tillbaka. Tror inte den gör det. Han måste nog fixa den. Fan har det som väger sin helvete då? Ja, det är... Bra fråga. Vapen. Över. Om det finns något mer här borta bakom huset. Nej. Har du fixat dina viktproblem? Nej. Nu är mitt inventory tomt. Allt jag har på mig är svärd, några tools och armor. Kan inte röra mig. Vad står det där på viktgrejen nu uppe i hörnet? 83 av 70. Det är inte svärdet, det väger ju 2. Jo. Armen väger en hel del. Jo. Jag vill ha armorn. Jag ownar den online. Tror inte det. Nej. Hur kollar man det då? Escape playerlist. Han är inte online. Nej. Ska jag köra en bar överkropp? Vad sa du? Och köra med bara överkropp. Det behöver i alla fall en, ska vi säga, en sån 8000 i hide.
Nu kommer vi ha läder. Jag vet inte så mycket bark, men vi kommer ha läder. Du ser all sten du hade. 5000 sten. Jag slängde jag någonstans. För jag tror att jag kunde röra mig. Ska vi se. Inne där eller? Den är nog borta nu. Synd. Så är han tillbaka till Unnamed City då. Ja. Se vad mer vi hittar. Ja, så jag har lite käk att slänga i grillen. Så. Ingång. Jag respawns en här. Age of Calamitous. Inga respawns. Okej, okay, men det är okej. Okay. Då kan vi gå djupare. Ja. Där spelar en massa folk. Jo, ja, vi ska ner och nosa där. Ja, nu kommer jag via map-tablet här. Typ jag håller på att regenna och ha mig. Vi får se vad det här är då. De attackerar, antar jag. Nej. Soldier, mage, soldier. Det här är ju alvgrejer. Vi kan gå in lite djupare. Ja, precis. Kan... Ja, den kan du ta. Jag ska säga mage. Steel reinforcement, jag kan inte ta det för då kan det röra mig. Den här uppe, taskmastern, kan vi vara nödvändig. Om jag hittar den här kistan. Där. Jag tar allt. Vi ser taskmaster, mage. Soldier. Och det där, soldier. Så bara en... en profession typ. Ja. Snacka med den här jäveln också. Do not be afraid, Bobby. Måste learn. I am just a... Have you come to seek a way free of the bonding bracelet? There is only one trick. A very slim one at that. Jo. Då ska vi se hur vi gör det här. Vill du ha taskmaster? Jo, det funkar vi ju nästan allihopa, men... Ah,
Vi kan inte riktigt använda han än, men... Det är väl bra att ha han. Han är väl till ett wheel, eller? Jo, han är, man kan använda han i Age of Calamitous wheelerna. Som till exempel mitt The Soul Prison kan ju breaka 8 stycken samtidigt. Vilket är fint. Ja, men, så vi går på den här. Och vi går på den här jäveln. Några daggers. Nu är du mat. Ah, jäklar. Den där magen, som alvemagen, vi vet. Slängde någon jävla lightning ball som bara smattrade sönder mig. Oj, henne vill vi också ha. Fortsätter slå på henne, eller? Jo, jag får gärna tillbaka här. Fan då? Jag fick nästan ner han. One shot där, eller? Nej, jag tror vi har ju bara hälften HP. Det gör ont, gör det. Men nu kommer ju han vara ner. Jo, ett eller två slag till på han. Sen är han nere. Jag går på han. Så. Oj. Här. Där sprängdes jag. Sprängdes du? Jag ser att du lever, men du brinner. Så. Ja, då kan vi plocka hem de här. Nu sitter den här fast på mig. Det är Taskmastern. Jo, och slash home, eller? Jo, slash home. Så går du till hjulet. Jag behöver inte vara rädd att det separ ur, det bara går direkt till hjulet. Sen ner då. Så, sen play. Så där. Då är de två fixade. Mår du bra? Jag mår jävligt bra. Jag ser det. Det där såg bra ut. Du gick av på mitten. Nästa. Är det en eller två kvar? Vi tog inget tre. Ja. Då är det väl okej. De är halvvägs här, så att du kommer få stå och vänta lite med den där. Jag är 37 nu också. Ja. Jag är 26.
Den kan köra två gånger den här. Den kan bara göra två. Konstigt, och det är fyra platser. Jo, jag vet. Greater Wheel of Pain kan ha fyra. Ja. Så vi har i alla fall en hel del range nu. Jo, han har ett jävla CP Monster Mage. Jo. Jo, precis, ja. Den ligger ju där i. Men om vi vill döda bossar måste vi ha melee. Jo. Nu kan du lägga i den där, tror jag. Du får kanske hoppa ur och lägga in igen. Hoppa ur? Ja, interakta med Wheel of Painet. Så. Sen trycker du på play uppe där och så drar du igång. Så. Så. Vi ser, då tar jag de här två. Vi placerar ut den här magen. Vi har den här. Så typ här. Ska vi sätta den här där uppe du? Här uppe. Borde du kunna skjuta härifrån? Eller vad säger du? Där blir precis där. Ska vi se. Air magic. Ja. Den står där. Lägger vi taskmastern i någon kista här inne. Så då vet vi i alla fall att vi kan spana minst en där inne med en crafting profession. Men om vi ska döda world bossar så måste vi ha två stycken soldiers vardera. Ja. Vi har en, va? Ingen Age of Calamity, sa vi. Okay. Och jag vet inte hur stor skillnad det är. Till exempel, den här magen har 5 och 7 i HP. Berserkern har 4 och 5. Men då är även den här jävla magen bara light också, om man tänker åt det hållet. Jo. Så vi måste hitta en ordentlig jävla soldier. Jo. Enklast för det är väl Stormhold, antar jag. De är ju bara melee. De har ju inga mage här. Jo, det är ett alternativ. Jag kommer ihåg nu. Alternativet är ju Stormhold där. Det enda problemet med dem är att de är så jävla ihoptjockade. Jo. Men jo, vi kan ta en sväng dit. Menar vi inget direkt att förlora? Nej. Om man ska titta på vad vi... Det bästa vi skulle vilja ha därifrån, det skulle ju då vara typ en Mason eller... Blacksmith eller åt det där hållet typ. Mason, Blacksmith eller Alchemist. Från Age of Calamities. Det är vad vi skulle kunna gynna oss av, men... Vi tar det vi hittar. Om vi kan... Jag ska se om det står här hur många man kan ha med sig. Du kan ha okej. Vi kan ha 3 followers efter oss. Så om vi skulle sörga på så skulle vi kunna ha 3 vardera. 6 stycken Age of Calamity's soldiers kan vi ha med oss. Jo. Så 6 stycken sådana. Som bara... Typ går runt i heavy och... Ja. En eller två med hammare och sådär. Jo. Typ 2 hammare, 2 greatsword och 2 knivar typ för bleeds.
Bara skicka iväg dem på worldbossar. Hade det varit något? Sen får vi väl ta en pilbåge och bara tagga den så vi får EXP. Jo, mer eller mindre. Jag kommer inte ihåg hur jag gjorde. Jag vet att jag taggade och så stod han bara bredvid och tittade på. Jo. Jag blir av med min corruption här. Så. Just det. Du ska prata med henne eller? Så här, jag har ju en länk vart alla trolls är från Age of Calamities. Ser. Chatten. Jo, mine is gone. Nu ska vi se, nu jag tittar här på. Okej. Okay. Jag undrar om den här är uppdaterad. Och kolla här. Om vi tar... Men vi har bossar också. Om vi tar raid-bossar då. Jo, det här stämmer nog tror jag. Jag undrar då om det där, jo. Jo, där ja. Norr om Mound of the Dead skulle finnas en Elven och en Felguard camp. Men det finns lite intressanta grejer här. Vart då? Titta på en karta här för Age of Calamities. Mm. Där nere är Cold Embrace campen. Den är inte så jättelångt hemifrån. Ska vi gå dit? Nej, vi ska gå till Ansel tror jag. Stormhold Unit heter den. A small camp of Stormhold soldiers. Ska vi se. Den är norr om oss. Jag tror vi kan... Vi tar en teleport till Shattered Bridge. Hon spanar. Jag drar till, när vi säger, jag drar till Shattered Basin och väntar på dig. Ska vi se.
Nu dö. Så. Men vad fan. Men det där, försvann det igen. Jo. Gick det in i Warp to Sentinels? Jo. Jo, även här gör det också. Hittar du tillbaka? Vart är du någonstans nu då? Där är du. Ja, tog ett tag. Något som får minnas helvete. Det ska finnas Stormhelds här. Jo, inte så långt ifrån. Vi ska söderut tror jag. Efter mig gör. Nu antar jag att den här kartan är uppdaterad så. Det är kanske någonting jag skulle ha kollat på innan, men den verkar i alla fall stämma. Vi ser. Vi hoppar ner här. Vi ska över på andra sidan. Ska jag chansa att hoppa ner i vattnet? Nej, vi gör det enkelt. Jag hoppar åt det här hållet. Så. Oj då. Ja, det är lugnt. Jag greppar tag i stenen. Gjorde inte du än? Nej. Jag har inte tid med stenar. Ska vi se. Innan vi fortsätter. Gör en... bedroll kanske. Ska se, jag har en sickel, är du med?
wine branches. Vart ska vi sätta dem då? Vi har dem i inventoryt än så länge. Jag ska lägga dem in i quickbaren. Vi är upp här. En som ska det vara. Om det inte är ovan. Jag vet inte. Kanske beror på. Jag vet inte vart de är. Det ska vara här. Så sätter vi ner den ifall vi springer in i dem och dör. Så får vi dra tillbaka sen. Okej, ja. Vi sätter ner den här då. Så. Ska vi se om vi kan hitta någon stormhölds här. Ja, antingen är de i en grotta under oss, någon på något vänster. Eller så är de ovanför oss. Då måste vi klättra en del. Oj, oj. Det blev lite tjockt där, eller? Det börjar bli mörkt också. Jag ser ingenting. Ni kan gå upp här. Okej, ja. Det är en orm här. Ingen liten jävel. Du behöver inte gå runt. Eller, vad fan är du? Du är där borta. Är du snart uppe eller? Spring runt då. Typ där du ramlar ner första gången. Om du bara går runt hörnet där har en öppning så ormen där. Jag ser dig. Den vänster där. Den ser ut som en öppning här borta. Där står en stor orm. Jag tror bara det kanske är en rödskalle. Ska vi hälsa på den? Jo. Hot. Här skulle vi... Har vi så vi kan göra en till bedroll, tro? Inte jag. Inte du? Tror inte det. Jag gör två nu här. Då kan jag göra en till. Ja. Vart ska den sitta? Här uppe eller? Nej, vi tar med den nu tills vi är så nära vi kan. Titta först om vi är där uppe. Den stora jävla ormen kanske är här då. Biggus, snokus. Tomt va? Ingenting.
ingenting heller, inga trolls, ingenting. Någonting är där. Ja, någonting är där, men den där är även inte med på listan. Nej. Ja, ska vi säga hej till honom eller vad tycker du? Jo, nu sitter vi i camps här då. Ifall vi dör. Vad vill jag göra? Sätt den där så. Så. Då ser vi vad det här är för något. Han har 20 k-op. Det är lugnt att vi har inte k-op också. That is just fucking... Nej! Jag blockar hans attacker, gör jag. Det går bra det här. Tänka fanskapet. Oj. Nej, fan, nu vänder han sig till dig. Jo, men sådär, nu... Du är så jävla tjock så du agerar som ett jävla obstacle nu. Oj. Nej, han fick in en hit på mig. Deep cuts, det gör ont. Jag kan ju heala mig själv och bara stå så här egentligen. Jag tar det lugnt och sansat här. Det är bra XP med den här. Ja, han har ju lika mycket HP som en world boss. Och, ja, jag har inte någon stamina. Gick inte bort så här den sista. Nej, jag såg det. Du blev väl långsam som en köttbulle där. Nej, han dödade mig. Men det är lugnt, han har 5k, han regenerar inte än. Bara engage när du kan. Död. Fint. Skynda dig. Jo, jag har den. Du söver han. Nej, han. Vi ska inte söva han. Fin. Låt mig vara. Det var fan illa om vi inte lyckas med det här. Nej fan, han fick en deep cut på mig. Fan. Det gick ju så bra innan. Då hade vi fullt HP också, i och för sig. Ja, kom då. Han fick in en till deep cut. Jag har 5 HP kvar. Spring då. Jag backar och blockar lite.
Nu är jag... Det är lugnt. Nej fan, han vände sig om till mig. Slaps. Jo, han vände sig om för mig. Jo. Han slog mot dig, sen bara i en jävla piruett, sen på mig. Det är lugnt, det vi fixar det här. Oj, oj. Ja, 700. Jag hatar när han gör sådär. Det är 120k. Och ingenting. En skeleton key. En jäkla massa demon blood. Men vi dog många gånger här, titta. Det är inte direkt en ståtlig syn att titta så här. Det är ganska... Det är inte så här som man ska fira. Ja. Det finns något bakom här då. Tomt va? Mm. Den kan ju som sagt vara ännu högre upp. Som du ser där. Jag ska skicka länken till dig, kan du också nosa. Och stämma. Här är kartan för Age of Calamitous. Ja. Jag ser de ska typ vara ute på udden här där vi är. Jo, man kan ju gå. Det var ju en bro ovanför udden. Om du såg det. Ja. Vi ska ju till udden då typ. Jo, men vi måste nog klättra här. Om du kollar här. Och så tittar du upp. Jo. Där uppe kanske de är. Jo, men kolla på kartan annars kan jag skicka. Enligt den ska de vara typ där nere där vi var. Ja, där nere. Jo. Så enligt den där ska de ju vara ända nere där på marken. Gick jo, upp i tornen. Då ska vi gå ner. Jo. Vi dödade en boss i alla fall. Sen hur många gånger vi dog det skiter vi. Och den klassar som en world boss den där. Jag har ju en nyckel men ingen kista var hos han. Gott, det där hörde jag. Du är nästan död. Jo. Har du mat? Jo. Varm också. Vara här va? Där är de. Där ja, perfekt. Här vill vi lägga ut en bedroll. Jag är inte här uppe men vi är nedanför någonstans. Behöver du ha en eller kan du göra en? Lägg ner den här. Jag vill se vad det här är för någonting då. Frågan om de attackerar direkt eller hur de nu gör. Jag som har HP kan ju gå in och kolla. Jo. Ja, det är lika bra att bara smasha på. Soldier, min kista. The
Det stod det. Var det något fint i den? Nej, bara sten och iron, vanlig trash. Så jo, då är frågan, när vi tar en, vi fokuserar på den här eller? Jo, vi kör så. Ja, är du redo? Jo. Jag kan, jag, ja, okej då, vi kör så. Det är lugnt, det där är den andra, men jag träffar bägge, ser jag. Ja, fan, nej, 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 fan. En nere. Det är fint ljud. Man ser bara hur, man hör först bara hur någonting bara sprutar och slafsar till sig och sen faller ihop bakom han. Nej, fan. Ja, det är lugnt, va? Jo, det är lugnt. Ja, där har vi två soldiers. Så de där är ju rätt lätta att sätta på farm. Där då, går vi hem. Jag tar den där magen. Så. Var det festligt om de har något riktigt gosigt på sig nu? Det märker vi. Sätter ut den här magen här. Ja. Får undra hur lång respawn de har. Ja, den är nog i alla fall en kvart tror jag. Ja, då har vi om en halvtimme i så fall så är vi klara. Jo, vi kan, den där snubben i cellen, han var ju en kvart. Jo. Det är en kvart, halvtimme där någonting. Jag bara vänta på de här. Ska vi se på kartan. Det står ju stay away from this place unknown ruins på kartan. Men ruinen, precis under den ikonen, där ska Cold Embrace vara.